Tjena, välkommen till Övrigt Glas, den svenska ölkanalen. Ska testa någonting från Lervig och Wonder Beyond Brewing. Det är min största sponsor, Grell, som har skickat. Celestial heter den. Det är en Imperial Quick Stout på 10%, 44 milliliter. Är det någonting jag kan läsa här, tror? Nej. Däremot så har jag en jobbig engelsk text här. Kolla med Lervig. Någon grad för kallt. Det är smällan man får. Jag har ingen brådska. När jag spelar in där så ska jag ha testat ett par innan. Men bara hällt upp lite grann så att jag har dem att dricka i liven. Så kommer lycka bli med den här, så den kan hinna bli varm och gosig. För mig i alla fall. Svart. Ljusbrunt. Nej, mörkbrunt fint skum. Jättesnyggt till och med. Förbannat snyggt, så är det. Och träigt, bittert, sikoria, ja, kanske. Tycker den doftar lite starkt. 10 är inte jättemycket. Jag tycker det doftar lite starkt. 10 är inte jättemycket, då måste det komma i kapp. Men då vill vi veta, för det står ingen smakprofil här. Det gör det egentligen på jättemycket engelska. Jag vet inte om jag orkar läsa det. Kan inte bara läsa utrönade av ingredienserna som står på... Nej, det var ett jävla gissel. Det var ganska roligt att de har gjort små insekter av humlegubbarna. Det tycker jag var lite roligt. Det är någon som har... Kan man kissa på att lägga sig. Unweld your present. Tror ni att det kan vara en present här? Ja, det ska nog vara så. Jag försöker med det sist sen istället. Eller kanske i liven. Ja, så är det. Ja, nej, men smakar. Så är det där. Det var kväkest, så det är en kväkstout. Det var lite så träbittert som jag menade. Jag vet inte om det är just sikoria, men det är det som dyker upp när jag känner den torra doften och smaken. Den är god. Stiller en god basic stout skulle jag säga nästan. Och stilren och korrekt, lite bitter, enkel. När man öppnar en sån present och det ska vara en collab mellan liksom Wonder Beyond och Lervig, då förväntar man sig lite mer. Oh jävlar, riktigt så är det inte. Ölen är god, det är inget snack om saken. Ska jag ugna den här texten då? Rostat, fermenterad, kväkjäst. Gentle citrus notes? Nej. Nej. Lervig artwork. Heavenly stout. Nej. Celestial also means supremely good. Okej. Okay. Jag hade högre förväntningar. Antalsnitt 375, 684 ratings. Är 375 ganska lämpligt betyg? Jag tycker nog det, va. Kliver in på... Nej, men vänta, jag får inte sätta kvart där. 37 eller 38 då. Ja, då sätter jag 38 bara för att jag är snäll då. Tack så mycket, Grell. Tja! Thank you.